Jag har några whisky för att du ut. Vad skulle du kunna göra? Vad ska ni göra? Vet inte. Någonstans. Där men då finns. Kör vi inte förbi hit. Då går vi förbi. Ja, just det. Vi kanske... Du har sett den ju när vi går till skrillen. Ja, men då skiter du. Vad tyst är det? Spelar du igen? Ja. Hur blir det då? Har ni kollat? Ja, det är skitbra. Jansson? Minolta. Vem är det som köpt Minolta?